Jag är målmedveten, jag är envis, jag är sprallig och jag är jävligt charmig. Jag älskar att bestämma. Ingen ska få bestämma över mig. Det är ett no och kommer aldrig hända. Jag är oftast en jättegullig tjej. Men om jag blir arg, då kommer Siko ida fram. Då blir det bam. Men jag kommer ha både tjejer och killar här. Det är så man vinner.